jag skulle ta 50-50 bara för att fega till det lite. Nej, jag kör A, en. En cell. Ditt svar är en? Ja. Har du tänkt klart? Ja. Det är klart, det är ett encelligt djur och du har 20 000 kronor! Lite svettig där, va? Ja, det är lite sådär liksom. Ja. Ja, men det kunde ju vara tvåceller, att den liksom var nästa steg sådär, men ja, nej. Nej, men det är tillbaka till den grundläggande biologin, men det var ju ett tag sedan. Mm. Alltså. Så att nu tar vi 30 000 kronors frågan. Och tack så mycket säger jag till er där hemma för ikväll. Vi ses alltså på fredag igen, 7:30 i Postkodmiljonären. Och ni som sitter där hemma nu och funderar på följande fråga: hände det där verkligen? Då kan jag bara säga, ja, det gjorde det. Ha en bra vecka.